33 24 09 42 24 42 24. Det beror på vilken matte du läser. Okej, som ni ser här nu då, så har ni en tabell och B där. Och den ser ut, vi skriver med ord sambandet mellan A och B. Men innan, jag är inte så duktig med ord, så jag skulle vilja beskriva den. Vi kan se så här, ja. Beskriva den matematiskt, som vi ser här. A plus 5 blir det B, alltså 6. 2 plus 5, det blir det 7. 2 plus, 4 plus 5 är lika med 9. Så jag skulle säga så här, B är lika med A plus 5. Så jag skulle säga B är 5 mer än A, skulle jag beskriva med ord. Vi tittar på B. Skriv en formel för hur du kan beräkna B om du vet A. Det vill säga B är lika med. Det har jag gjort redan. A där med 5. C. Skriv en formel för hur du kan beräkna A om du vet B. Det vill säga A är lika med. Så har vi B är lika med A. A där med 5. Om vi får bort 5 till båda led, har vi F5, inte A. 5 där, så har vi A är lika med B subtraherar med 5. Där är svaret för C.